Hej, det här var Johan och jag tänkte vi skulle prata om känna av-blocken. Det första blocket här, om rör vid muspekaren. Den känner av om spriten rör vid muspekaren, rör vid kanten eller rör vid en annan sprite. Nu har vi bara basketbollen också så därför blir det den som dyker upp här. Och för att testa det här så kan vi använda den här om då och för alltid som vi hade innan. Så att för alltid se till att den ligger och kollar av om någonting rör vid muspekaren. Och då ska det hända någonting. Och vad ska hända? Ja, vi kan väl säga att han ska spela ljudet mjau kanske när han rör vid muspekaren. Så jag startar den här. Och sen så fort muspekaren rör vid katten så spelas ljudet. Nästa block, rör vid färgen, fungerar på samma sätt. Att om katten i det här fallet rör vid en särskild färg, då kommer det hända någonting. Och den här färgen kan jag ändra genom att klicka på rutan och sen dra i de här reglagen för att ta en särskild färg eller ta den här färgdropparen. Och då får jag den här lilla markören och nu vill jag ha den här gröna linjen så att jag ser till att jag står där på och så klickar jag och så får jag den gröna färgen. Och vad ska hända när vi rör vid den gröna färgen då? Ja, vi vill att katten ska ramla neråt tills han rör vid den gröna färgen. Lite som att det skulle finnas gravitation i spelet. Så nu för alltid så håller den på att repetera tills den rör vid den gröna färgen. Och det vi vill att den ska repetera, det är att katten ska åka neråt på skärmen. Alltså ska vi ändra y med minus. Kan ta -5. Så att för alltid repetera tills katten nuddar den gröna färgen, ändra y med -5. Så nu när vi startar så kommer han att falla neråt. Och när han nuddar den gröna färgen, då kommer han att stanna. Och sätter jag honom till en slumpmässig position här, så kommer han att falla neråt tills han nuddar den gröna färgen. Och då stannar han. Så det är ett praktiskt block. Rör färgen, ja, beige, vi är färgen brun. Den fungerar på samma sätt, men då kollar den av om två särskilda färger rör vid varandra. Och då skulle man ju till exempel kunna ha om den gula kattfärgen rör vid den gröna gräsfärgen, så händer någonting. Det fjärde blocket, avstånd till muspekaren. Där kan man känna av avståndet till saker. Så antingen muspekaren eller en annan sprite. Och genom att använda dem så kan man få lite händelser. Nu ska jag använda ett block som kommer i nästa avdelning, operatorer. Och den här känner av om någonting är större än 100. Så om jag pusslar ihop de här, om avståndet är större än 100, kan vi sätta in här. Om avståndet till muspekaren är större än 100, då ska det hända någonting. Vad ska hända då? Jo, vi kan ta en rörelse och sen tar vi peka mot muspekaren och gå 10 steg. Så det som kommer hända nu är att om avståndet till muspekaren är tillräckligt långt så kommer katten att peka mot muspekaren och gå 10 steg. Vi testar. Så ni ser att om muspekaren är längre bort än 100, då kommer han att gå. Men så fort han kommer inom 100 pixlar så stannar han. Så skulle jag ändra det här till 25 pixlar istället, då skulle han ju stoppa mycket närmre muspekaren. Och det mäts ifrån mitten av katten, så att det är inte ytterkanten på katten, utan mitten på katten. Så det är ett roligt block som man kan använda till mycket. När man ska göra spel framför allt.
Nästa block är väldigt bra. Då kan man nämligen ställa frågor till användarna. Här. Och det blocket är kopplat till ett annat block som heter svar. För när man ställer en fråga, som här till exempel, vad heter du? Då kommer svaret som användaren, jag i det här fallet, att skriva in och sparas i den här som heter svar. Och då kan vi till exempel göra så att katten säger mitt namn genom att pussla in det här svaret där istället för hej. Så om man startar den här. Vad heter du? Säger katten. Då skriver jag Johan. Så trycker jag enter. Och då säger katten mitt namn. Och på så sätt så kan jag ställa olika frågor och jämföra dem med saker och se om det är rätt. Så jag kan göra ett frågespel till exempel. Sen finns det lite olika block här. Den känner av om mellanslagstangenten är nedtryckt, om musknappen är nedtryckt, och då kan vi också ha vårt omblock där. Ljudstyrka. Och om jag är tyst nu så ser ni att den blir noll eller nästan noll. Men när jag pratar, eller om jag pratar högt, så ökar volymen. Så skulle man kunna göra något, ett litet spel kanske, där katten säger oj vad högt du pratar när ljudstyrkan är en viss volym. Det finns en timer som man kan använda. Här kan man nollställa den och man kan se vad timern står på. Man kan se vilket nummer det är på scenen till exempel. Eller vad det är för bakgrundsnummer, vad det är för namn och volym och grejer. Man kan känna av olika saker. Vad det är för år, hur många dagar det är sedan 2000 och användarnamn. Alltså lite olika saker som man kan använda. Så, jag hoppas det blev lite tydligare. Vi ses i nästa film.